Tjena Johan, vad du här? Tjena! Här står jag och ska blanda lite drinkar. Ska du ha en jävel? Ja, vad fan, vad tänkte du bjuda på idag? Ja, det är en storslagen Red Bull vodka. Okej, en sån här klassiker. En klassiker. Då börjar vi med en sån. Mm. Ja, och sen? Jag hade inte råd med Red Bull. Så det är en sån. Vad är det då? Det är en energidryck. Ja. Då blir man pigg i skallen. Ska man åka dansa hela kvällen. Och så har man en sån shaker. Fast jag tror inte jag kommer shaker något idag. Vad ska du shaker då? Nej, det får höfterna göra. Ja. Sen så, som lite utsmyckning. Banan. Men ska vi sätta igång kanske? Kör hårt, visa dagens drink. Kör man en skvätt av det här. Oj då. Oj. Vilka skills. Har du tagit licens för det här? Ja. Så. Skål på det. Skål. Precis den ska vara, eller? Ja, lite varm kanske, men bo. Ska du inte garnera den där eller ha någon is till? Lätt hänt att man glömmer. Skulle du beställa något då? Alltså jag skulle ju välja ha min drink garnerad, för det där det får man ju alltid på krogen liksom. Ja. Ja, hur gör vi det? Eller menar du en banan? Det hade ju varit passande. Det får det vara. Perfekt. Då har vi då dagens drink. En banana vodkish. Mm. Mm, gott. Är du? Mm. Jag går nu.